34 femton, vad säger den? Den färgade området i figuren begränsas av kurvan, som ni ser där. Y är lika med 3 plus 2x minus x upphöjt till 2. X-axeln och y-axeln. Beräkna områdets area, står där. Så vi har från x till, här från 1, 2, 3, det här är 3. Så vi har egentligen så. Integral av 3 adderar med 2x. Så tar vi x upphöjt till 2. Från 0 till 3. Och dx där. Glöm inte dx där. Annars blir det fel. Så har vi 3x. Adderar med 2x upphöjt till 2. Dividerar med 2. Subtraherar med x upphöjt till 3. Dividerar med 3. Från 0 till 3. Och det här är 1. Så har vi varandra då. Och här är 0. Alla har x. Så allting blir 0 när det är x är 0. Så har vi bara den övre gränsen som vi ska ta hand om. Så 3. Multiplicerar med 3. Adderar med 3. Multiplicerar med upphöjt till 2. Subtraherar med 3 upphöjt till 3. Dividerar med 3. Så har vi 9. Adderar med 9. Subtraherar med 9. Det här är 27. Dividerar med 3 är 9. Så har vi bara 9 area enheter. Tar vi fram miniräknare där. Så har vi exit. 3 adderar med 2x. Subtraherar med x upphöjt till 2. Så har vi den. Sen f5, f6, f3. Då har vi 0. Och sen 3. Och då har vi 9 areaenheter.